alltså, det här är ju bara min master och djup, liksom. Vad är det? Man måste uppträda med djurmasker när man spelar det. Och sen var hon där och fick lite inspiration av det, den grejen. Och så byggde vi någonting i en hook som jag trodde skulle passa dig. Ja, nej, det är fett. Hon var fett fin då, kolla henne nu. Livet kom i kapp, festen den tog slut. Beroendet sa kvar, vänskapen den föll i tur. Och tiden sprang iväg som om det sprang ifrån en snut. Sjukt, det är ganska lustigt när vi ser varann. Vi var så nära nu, det knappt ser varann. Vad kan jag göra än att leva fan? Hon fick ett finger, hon försökte ta min hela hand. Fan, flaska juice i min rygga som jag alltid tömmer. Bläckan måla upp min kropp så jag aldrig glömmer. Landet runt, fucking fru, era jävla bönder. Danne slår mig ett par gånger, bro, jag tror jag drömmer. Ja, kan du göra så hon kommer och sjunger några fina grejer. Yes. Så... Och den där gitarren också, den går upp i den refrängen. Ja, den finns också, för att där, då vet jag att refrängen kommer. Mm. Ja, fett. Muntorheten. Nu kör vi. Ibland så hör jag den där rösten nästan hela dagen. Jag tror det är du, men någonstans vet jag ändå att det är jag. Knas, de dagarna, de tiderna. Jag brukar fylla dig, nu fyller jag bara sidorna. Fick dig att spinna då, nu spinner jag bara skivorna. Snart är kvar hos mig, kan inte lita på det mer, så det är nog bra för mig. Gjorde inte Angeli? Ja, jag tror det. Det där ser man, vet inte om man filmar. Jag filmar hela tiden. Be sure alltså. Eller passar faktiskt inte tunga. Om jag skickat den. Mm. Jag tror han plåtar. Typ så jag börjar snacka med kameran. Mm. Så här, då, nej, när jag tror han filmar. Då står jag och snackar med kameran och då plåtar han. Och så tvärtom. Kan du rappa lite då? Alltså lyssna, det där är lite mellan dig och matar. Förstår du? Jag kan inte med mig alltså. Jag har ingenting med den här skiten att göra alltså. Jag har precis rappat, förstår du? Vi hittade ju den förra gången.